Med Socialdemokraternas lotteriskandal först i minnet där man bland annat kunnat avslöja kopplingar mellan partiet och gängkriminella tänkte vi titta närmare på det tidigare kaoset orsakat av interna strider hos Socialdemokraterna i Botkyrka som även där uppdagade hur personer från gängmiljön involverats i partiets verksamhet. Då förnekades uppgifterna om att Socialdemokraterna blivit infiltrerade. Men nu har Expressen gått ut med att en av de utpekade i ABF-härvan i Botkyrka står åtalad för att ha trotsat ett vistelseförbud. Elia Norgren du har ju varit inne på det här spåret tidigare i flera av våra sändningar där du menat på att socialdemokratin verkar vara mer kopplat till just gängkriminalitet än vad vi tror. Vad, vad säger du om det här? Ja, Jag tycker det kommer väldigt lägligt och det är ju alltså väldigt praktiskt ändå att man påminns om den här ABF-skandalen som är kopplad till Socialdemokraterna förstås i i kölvattnet av den här lotteriskandalen. För jag tror att det här vittnar ju ändå om, det var det första stora avslöjandet ändå som vittnade om de här, enorm, de här ganska tydliga kopplingarna som jag tror befarar finns på ganska många ställen när det gäller socialdemokratin och gängkriminaliteten. Och det jag funderar på allra mest här, det är ju dels som jag varit inne på som du säger på, i flera sändningar här på Riks hur man med den här, i den här lotteriskandalen, man har gett medlemslistor med telefonnummer exempelvis till diverse äldre medlemmar av socialdemokratiska partiet som man anser var ganska enkla offer för att köpa de här lotteriabonnemangen till gängkriminella. Då alltså. Och det kan ju då betyda att de kan vara insyltade i betydligt flera sådana här telefonbedrägeri fenomen som vi ser runt om i samhället som har ökat i frekvens de senaste tiden. Så det är dels det jag baserar det på. Sen är det också det här fenomenet i allmänhet, att gängkriminaliteten har ju blivit lite putsad. Den har ju tagit på sig kostym och slips numera. Den är ganska sofistikerad. Det behöver inte nödvändigtvis vara så att de här människorna ägnar sig åt brott, regelrätta brott, utan det handlar väldigt mycket om saker som är under ytan. Att det är lite, det finns ett skugg, det kastas en viss skugga över en viss sorts verksamhet. Och man har helt enkelt antagit en mycket mer putsad profil i många av de här frågorna och då är det lättare att ta sig in till exempel med, i föreningsliv som vi gjorde ett ganska stort inslag om här på Riks eh, nyligen. Där alltså Hur, man, hur gängkriminella använder sig av systemet med svenskt för, svensk föreningsliv för att tillskansa sig olagliga medel. I samband med det som skedde i Botkyrka så gick ju ABF ut med att man såg väldigt allvarligt på de här spekulationerna om att eh, Socialdemokraterna ska bli blivit inför, eh, infiltrerade av gängkriminella och att de skulle legat bakom någon sorts röstkupp och så vidare. Mm. Eh, på samma sätt så tar ju Socialdemokraterna nu avstånd från den här aggressiva telefonförsäljningen och så vidare och säger sig inte ha haft vetskap om kopplingarna till de gängkriminella som var anställda att sälja de här lotterna och så vidare. Så förnekandet fortsätter alltså. Men nu ser vi alltså att den här personen klart och tydligt alltså står åtalad för trots att trotsat ja. ett visselseförbud. Ett visselseförbud som den här personen då hade fått i Albi, vad jag förstod det som, för att det fanns starka kopplingar till öppen narkotikahandel och så vidare. Ja, det är alltså en person som var misstänks vara en väldigt stark, tydlig profil i den lokala narkotikahandeln helt enkelt. Som alltså då var kopplad, han jobbade på en ABF-fritidsgård helt enkelt. Så han är insyltad i det här socialdemokratiska maskineriet. Och, ja. Hur länge ska Socialdemokraterna kunna fortsätta förneka den här typen av händelser? Ja, som, som, vi, som sagt, de låtsas ju alltid oftast vara naiva inför den här, de här problemställningarna när de väl uppkommer och man flyr ju hela tiden från de här problemen genom att hänvisa till lokala föreningar mer eller mindre. Man säger, det får de lokalt svara för någonstans. Då, var det dels, då fick ABF Botkyrka stå för smällarna som, som, i, i den skandalen när det gällde just den här ABF infiltrationen. Och sen nu när det gällde lotterierna, då var det förstås att ja, men det här callcentret i Barcelona, effective communication, det är de man ska prata med. Det är där felet ligger. Det ligger absolut inte hos oss. I allra värsta fall gick man ju så långt som att man sa att okej, okay, men vi kan väl sparka styrelsen för kombispel. Det var, den närmsta, det var det närmsta som ansvaret faktiskt kunde komma den socialdemokratiska ledningen. Man har ju väl, verkligen en, en så djupgående organisation i det här partiet, i hela det här maskineriet verkligen. Så att de människorna som sitter högst upp, som oftast har vetskap om de här sakerna, om alla de här skygga, ljusskygga aktiviteterna, de tar aldrig någon straff för det här. De blir aldrig avsatta, utan det är alltid människor längre ner i den här näringskedjan som blir det. Skulle du säga att det är orsaken till att man faktiskt inte erkänner den här problematiken? Ja, för det är en del av deras taktik någonstans. att Man vet ju att om alla de här sakerna som... Nu, nu, sitter jag, nu finns, ska det erkännas att det är en del spekulation i det som jag påstår här nu. Alla de här djupa kopplingarna. Att det ska vara så djupt och ingrott och så vidare. Det kanske bara är ABF Botkyrka, som sagt. Om man ska om man ska se på ytan av det hela, det behöver inte vara så djupt som jag påstår att det är. Men om det är så, då är det ju naturligtvis så att ledningen i socialdemokratiska partiet, de känner ju till de här sakerna och de kommer ju använda sig av en strategi där de konstant förnekar, de skyller konstant ifrån sig på lägre instanser, på enskilda personer och så vidare. Och de kommer inte ta något ansvar. Och det är taktiken de kommer fortsätta använda sig av, tror jag. För det skyddar ju människorna som sitter högst upp i toppen. Magdalena Andersson eller partisekreteraren Tobias Baudin, de kommer ju inte avgå över lotteriskandalen. Och de kom heller, de, det var inte heller några huvuden som rullade efter ABF Botkyrka-skandalen, bör det också sägas. Förutom lokalt naturligtvis, för det är där alltid som skulden läggs. Det känns ju illa som det är just nu. Men tror du att vi kommer få se fler sådana här kopplingar uppdagas? Ja, alltså det, det finns ju ett ganska starkt intresse, känns det från från media. När en sån här sak verkligen dyker, kommer upp till ytan, då är det flera redaktioner exempelvis som bestämmer sig för att börja gräva i de här sakerna. För då märker man att det här är ganska enkelt villebråd. Ändå. Det finns ganska mycket att komma åt här. Det gäller bara för en sån här skandal att brisera, mer eller mindre. Sen börjar många journalister verkligen titta djupare på det här. Och Jag tror att vi kan komma att se fler såna här skandaler när det gäller till exempel kopplingar till fritidsgården, ABF, och annat socialdemokratiskt närliggande föreningsliv. För som sagt, som sagt, inne på tidigare, jag var Föreningslivet är ju verkligen ingrott med kriminalitet, som vi vet. Så som, det, så som näringslivet fungerar idag. Det är en väldigt effektiv portal för kriminella att tvätta pengar. Och Det skulle inte alls förvåna mig ifall det finns lokala socialdemokratiska föreningar eller andra delar av förgreningar av partiet på olika nivåer som faktiskt har kännedom om vad som pågår i deras lokaler eller vad är det som pågår med deras bokföringar och så vidare. Och vilken påverkan tror du att det här kommer ha på förtroendet för partiet? De, det har ju oftast runnit av dem, de flesta sådana här skandaler. Och det har jag också varit väldigt tydlig med när det gäller den här lotteriskandalen. Jag tror inte att det är någonting som kommer påverka partiets eh, opinionssiffror, exempelvis, speciellt mycket. Men just sättet som man låter de här skulden för de här sakerna alltid tas av människor på lägre nivå, så är det ju där som sagt som huvudet kommer rulla. Eh, så det är ju de lokala mindre föreningarna som kommer ta smällarna här och det blir ju lokalt någonstans. Och det, kommer inte vara, det kommer inte drabba partiet nationellt helt enkelt. Man har en väldigt, bör man konstatera, en väldigt effektiv maskin faktiskt för att hantera många av de här kriserna. Ganska ofta. Även om det kanske kan verka ganska kaosartat, man inte vet vad man ska svara på frågor. Exempelvis när Magdalena Andersson och Tobias Baudin håller en presskonferens utan att egentligen säga någonting av substans. Ja, men har det påverkat dem negativt? Jag tror inte det. Du menar alltså att organisationen inte kommer ta skada av det här? eller? Nej, jag tror, jag tror faktiskt inte det. Jag tror dels kan det ha att göra med att den här gängkriminaliteten eller vad man ska kalla den, den här djupt gående, alltså ohederliga eh, grunden som finns insyltad i många av de här socialdemokratiska föreningarna och verksamheterna. Att det är de som är deras fotsoldater. De kommer inte förlora förtroendet för att det briserar en skandal i Botkyrka. Det, för dem är det här, det är deras egna verklighet också. De driver kanske en liknande... Eh, de bedriver kanske någon form av liknande spel inom sina lokalföreningar. Jag tänker på det att tidigare så har man ju avfärdat kritik och anklagelser som överdrivna just spekulationer, men nu kommer det ju faktiskt fram fakta och uppgifter som man helt enkelt inte kan vifta bort hur som helst. Och jag undrar just liksom kan Socialdemokraterna rädda sin organisation från de här uppgifterna? Ja, det är verkligen synnerligen olyckligt för dem att det är ständigt, när man skyller ifrån sig genom att säga om det är inte så illa som högern exempelvis vill utmåla det. Vi är utsatta för en hatkampanj eller ett drev från Sverigedemokraterna eller vad det nu må vara för någonting. Det visar sig ju så ofta vara sant. Eller Det visar sig ofta komma fram uppgifter som alla människor i samhället egentligen blir totalt bestörta över. Hur djupt det här faktiskt går. Och jag tror att det är väldigt svårt för Socialdemokraterna att ta sig ur den här sitsen faktiskt, på riktigt. För att Just för att det är så många människor som är inblandade på så många nivåer, verkligen, som är beroende kanske av de här kriminella aktiviteterna i någon, i någon viss mån. Jag vill inte säga att alla i partiet är kriminella, men att det finns naturligtvis någon form av att man håller hela partiet gisslan på något sätt på, genom det här systemet. Tack Elias för att du svarade på mina frågor och tack för att du tittar på Riks.